Hej, jag heter Lena Engman Tekelund och jag är kartfadder för DIS. Och idag ska jag lära dig hur man lägger till en egen karta i DIS igen. Var hittar jag kartor som jag kan lägga in? Vad finns det för kartor? Jo, Lantmäteriet hittar man mest. Det finns även på Riksarkivet. Kartorna från Stockholms universitetsbibliotek är väldigt fina kartor. Jag ska berätta mer om någon sen och visa. Stadsarkiv kan ha kartor. Orienteringskartor, jättefina. Det kan finnas ruiner och liknande. Och hembygdsföreningar kan ha byakistor, kartor och så. Jag ska visa lite snabbt om Lantmäteriets kartor. Du går in under kartor, historiska kartor. Nu har du två sökmöjligheter. Antingen söker du via kartan, du zoomar in ordentligt och sen klickar du på sök. Eller också väljer du avancerad sökning, men då måste du veta i vilket arkiv du ska söka. Det ska jag berätta om nu. Det finns i princip tre arkiv på Lantmäteristyrelsen. Rikets allmänna kartverk. Lantmäteristyrelsens arkiv och Lantmäterimyndigheternas arkiv. Och de ska jag berätta lite om nu. Vi börjar med det första, Rikets allmänna kartverk. Där har du häradsekonomiska kartor som är från slutet av 1800-talet och fram till 1930. Därefter börjar man med flygfoto. De kallas här för ekonomiska kartor. Finns från 40-50, flest från 60-70. Och så har vi generalstabskartan som i detta fallet är från 1861. Det här är kartor som DIS har georefererat. De har vridit dem rätt och så har de gett dem koordinater och storleksanpassat dem. Så det är bättre att köpa dem från DIS. Det är jättebra underlagskartor att ha. Jag ska berätta och visa vilka kartor det är. Om vi börjar med den häradsekonomiska kartan så täcker den tyvärr inte hela landet. Det täcker inte ens hela länet. Det är olika åldrar på de äldsta. Om ni tittar på här på Älvsborgs län som är från 1890. Den högra, då står det ST för soldattorp och T för torp och G för gård. Men inte mycket mer. Medan den vänstra som är från Kristianstad län 1930, där står det fastighetsbeteckningarna i de olika delarna. Och Hallands och Malmö och Kristianstad län och Blekinge län har mycket detaljerade beskrivningar till. Där det bland annat står vem som äger Kyllingaröd 7-3 till exempel. På kartan ser ni vad häradsekonomiska i princip täcker, men det täcker inte Bohuslän, det täcker inte Dalarna en liten bit längst ner och det täcker inte Norrbotten, utan det ser lite mer ut som den här bilden där det finns häradsekonomiska kartor. Inom DIS kallar vi dem för HEK. Här har vi en närbild på en häradsekonomiska karta från 1929 där ni ser fastighetsbeteckningen. Och i beskrivningen så kan ni hitta vem som är ägare. Ekonomisk karta i detta fallet från 1969. Vi kallar den för gamla ekonomiska kartor för det finns nutida ekonomiska kartor. GEK. Här har du fastighetsbeteckningen på dem. Det här är en mycket bra underlagskarta, så ska du bara köpa en karta och du ska lägga in egna kartor så kan du köpa KIK-kartor. Generalstabskartan är en militärkarta från början. De är inte intresserade vem som äger de olika gårdarna. De har bara symboler. En gård är en tom kvadrat. Medan ett hus eller ett torp är en fylld svart fyrkant. Det kan stå soldattorp. Den är inte så bra att ha som en underlagskarta för vägarna är relativt sett
väldigt stora. Och som sagt, det var symboler för gårdarna. Men det kan vara den enda kartan där du hittar ett torp eller ett hus. Generalstoppkartor, det finns då från olika tidpunkter, så kolla gärna efter om du inte hittar fler. Den här är samma karta som den förra, men här har de lagt till järnvägen. Denna är då från 1950. Vi går till de andra arkiven. Då har vi Lantmäteristyrelsens arkiv och Lantmäterimyndigheternas arkiv. Lantmäteristyrelsens arkiv. Här bara 5 träffar, medan lantmäterimyndigheterna har 79 träffar. Vad som ingår i dessa, det är olika skiften, det är olika hemmansklyvningar och delningar. I lantmäterimyndigheterna finns det många kartor, det finns akter som är på många sidor. Men det är konceptkartor, de är inte renritade, det är inte renskrivet. Så hittar man motsvarande karta på Lantmäteristyrelsen, då är de snygga. Så det är de jag använder. Här ser ni en karta från Lantmäteristyrelsen, en snygg karta. Det här kallas för en geometrisk karta och den är från 1707 för Gråmanstorp. En närbild på byn visar att husen, gårdarna, är symboler. Det bara är prästgården nummer 1 där husbyggnaderna finns med. Så det är inte så där jättebra att använda den för att visa hur gården såg ut. Här har vi däremot laga skifte över Grommanstorp. Den vänstra delen är från lantmäterimyndigheterna. Det är många sidor, 175 sidor ser ni upp i gult. Den är använd mycket och den är sliten. Medan till höger har ni då en karta från Lantmäteristyrelsen. En renritad karta. I detta fallet är det bara på en sida. Det är bara kartan. Det är inte samma år på de här kartorna, 1836 och 1841. Men det är samma skifte. Så leta på ett skifte som ligger nära och se, finns det en karta från Lantmäteristyrelsen så är den snyggare än den från Lantmäterimyndigheterna. Men lantmäterimyndigheterna har många intressanta sidor där det kan stå berättat om hur gårdarna ser ut innan de flyttar sig ut. Så läs dem. Här har vi en annan karta. Är det från lantmäterimyndigheternas eller lantmäteristyrelsen? Det är från lantmäterimyndigheterna. Här är 167 sidor och kartan är väl använd. Nedre delen av denna kartan så har man vid senare tidpunkt lagt till fastighetsbeteckningar. Det här röda som finns där vid pilen och även till höger. Här har vi samma karta, Lantmäteristyrelsen. Och nu ser ni att gårdarna är ritade riktigt fint så att man kan lägga in den. Antingen lägger du in hela eller gör du en rektangel över byn. Du kan faktiskt komma direkt från kartan i Disgen till lantmäteriet. Högerklicka i kartan och så söker du. Och så kommer du direkt ut till de här 3 olika. Och då har du rikets allmänna kartverk, i detta fallet 4 träffar. Om du nu vill titta på den första kartan, häradsekonomiska kartan, då har du 2 olika möjligheter. Om du klickar här på namnet så laddas kartan ner. Du får alla sidorna i akten. Och det är en déjà vu-fil, så du måste ha en déjà vu-läsare. Om du sen vill ha kartan, då kan du högerklicka i kartan och så kan du välja
exportera till fil och i bitmap. Du kan gå till hämta TIFF. Vill du bara titta på kartan så kan du bara klicka på den. Men du kan beställa den här kartan helt gratis. Och då kommer den. Det står att det ska komma på en vecka tror jag. Men det brukar komma på en halvtimme. Så då kommer en länk där du då klickar på och hämtar bilden. Om jag jämför de här två. Den som kom som TIFF. Eller den jag högerklickar och exporterar som bitmap. Så här är de lika stora. De är på 82 megabyte och det är alldeles för stort för att lägga in i DCN. Så, då ska vi gå till kartan här i DCN. Okej. Om jag vill söka på en speciell ort så kan jag högerklicka sökorten. Och då söker jag på Assarp. Om jag håller ner vänster musknapp och drar den ut i kartan så kommer jag till rätt ställe. Den ligger i Snöstorp församling. Och Snöstorp har vi här uppe. Om jag söker här på högerklicka och söker på Snöstorp så får jag upp allt inom Snöstorp församling. Men har jag lagt ut koordinater på Assarp så kan jag högerklicka här och välja historiska kartor. Så söker jag bara på Assarp, inte på hela Snöstorps församling. Och här har vi då ett lagarskifte. Jag kan visa först här att jag hämtar TIFF. Så, och det var inte den kartan jag skulle ha. Så jag går tillbaka till träfflistan. Det var den andra här. Denna karta vill jag ha. Och då tar jag och lägger i kundvagn. Går till kassan. Och står att det kommer inom ett dygn, står det. Jag skriver in min e-postadress och så bekräftar jag det. Då går jag tillbaka. Så. Om jag då istället klickar här i vänstra delen så laddas det ner hela denna akten. I detta fallet är det bara tre sidor som jag kan titta på här uppe. Det är Lantmäteristyrelsen, så det är renskrivet. Den här kartan kan jag alltså högerklicka, arkiv, exportera till fil. Och så lägger jag den på skrivbordet som en bitmap. Så, då går vi vidare. Här är bra länkar till kartor och de kommer jag att berätta mer om längre fram. Om du då har laddat ner en egen karta så har du två alternativ att lägga in den. Du kan välja att göra en rektangel. Det är mycket enklare. Vill du ha med hela byn som ett polygon, då måste du ha ett bildbehandlingsprogram. Men det finns gratis bra program som du kan använda. Du behöver alltså ladda ner eller skanna av till exempel den orienteringskartan. Beskär kartan, välj inte för stor bit. Är det äldre kartor så är det inte rättvinklig projektion. Så då får du inte den 100 rätt. Då måste du töja och vrida med ett specialprogram. Spara kartan i bitmap eller JPEG. Bildens storlek i bitmap bör inte vara större än 50 megabyte för programmet ska klara av det. Och dessutom blir det väldigt tungt om du har mer än en karta. Och har du inte en underlagskarta som till exempel GEK-kartan eller HEK-kartan, då måste minst två kyrkor ingå i bilden. Två kyrkor i DCN då.
Och dålig upplösning gör att kartan släcks tidigare. Öka annars antalet pixlar i bildbehandlingsprogram kan man göra. Så, en lite kortfattad. Rektangel är enklare. Polygon kräver bildbehandlingsprogram. Har du bara den gröna bakgrundskartan, då måste du täcka minst 2 församlingskyrkor i distrikt. Med en underlagskarta bakom så är det allra bäst. Har du inte GEK eller HEG så kan du faktiskt köpa de här topografiska kartorna för design. Och den gröna terrängkartan är bra att använda. Det är en nutida karta. Ja, så vi börjar med att vi lägger till en egen karta, en enkel rektangel. Och helst ska du klippa till den här rektangulära biten i ett bildbehandlingsprogram. Annars får du ta skärmklippverktyget, men då är risk att det blir för få pixlar så det släcks tidigare. Välj inte för stor bit. Tynger datorn, det är svårare att få det att stämma exakt. Och spara kartan till exempel på skrivbordet eller i DGMAP direkt. Den kommer att hamna i DGMAP. Den kopieras dit och sen kan du slänga den du har på skrivbordet. Då går du till kartan och så väljer du mer och så placerar bild som underlagskartan. När du jobbar nu med att placera in en bild så har du några kommandon du kan använda. Du kan alltså flytta kartan med skift och piltangenterna. Du kan zooma med skift och plus eller minus. Om du använder control tillsammans med skift och de piltangenterna eller plus och minus så blir det små steg det rör sig. Kartan tänder du och släcker med nolltangenterna, alltså den här kartan du ska lägga in. Då kommer det upp ett verktygsfält längst ner i kartan. Och där väljer du hämta. Och i detta fallet har jag alltså lagt den på skrivbordet. Så jag klickar på den kartan och så väljer jag öppna. Så kommer den hit. Och då har jag här längst ner nu första röd nål som är tänd. Jag tar en röd nål nummer 1 och den drar jag till originalkartan. I detta fallet den gröna underlagskartan på Vanstad kyrka. Då kommer det en ny nål 1. Och då tar jag den och drar till den nya kartbilden. Då är det den första platsen klar. Så gör jag likadant nu med den här nummer 2. Röda. Jag drar den första nålen till originalet och nästa nål 2 till den kartbilden jag lägger in. Och nu har jag placerat både plats 1 och plats 2. Är jag inte nöjd så väljer jag backa. Annars väljer jag spara. Och då kommer det upp här att den kommer att sparas i DGMAP och jag ska döpa den till någonting. Och jag har kommit på att det är väldigt bra att döpa den till något med 3 stora bokstäver längst fram. Jag har skrivit mina initialer, LRE. Sen kommer det att få rot på slutet för att den är roterad. Och då kommer det att målas lite lila runt om som ni ser där till höger. Jag skriver in benämningen här och då tar jag med de här stora bokstäverna igen för att det ska vara lätt att hitta den när jag vill ha med den på min karta. Jag kan välja vid vilken zoomnivå den ska tändas och när den ska släckas. Om den blir för pixlig där för lite upplösning så kommer den att släckas före 46. Är jag nöjd? Så klickar jag avsluta. Kommer det ett knep? Om det är så du ska använda församlingens kyrkor så kan man faktiskt istället för dra nål 1 dra församlingsnamnet till den nya kartbilden. Så jag drar Lövestad församling till Lövestad kyrka på kartbilden.
och då hoppar den ihop. Och sen har jag gjort samma sak mellan Tranås kyrka, så hoppar tvåan ihop också. Då går vi till nästa. Nu ska vi jobba med, fortfarande med en rektangulär bild. Men vi har en underlagskarta. I dessa fallet har vi en häradsekonomisk karta. Och den kartan som jag ska lägga in, det är ett lagaskifte över Västra Broby. Det första vi ska göra är att vi ska använda en fixpunkt. Så jag drar församlingen Västra Broby till kyrkosymbolen på den nya kartbilden. Och då blir det plats 1. Nu kommer jag använda nollan som tänder och släcker kartbilden. Nollans tangent på tangentbordet. Och när jag då släcker den här kartbilden som jag ska lägga in, då ser det ut så här bakom. Jag har lagt det bredvid för att ni ska kunna titta på det. Och då ser jag att de här två vägarna är ju, stämmer väldigt bra. Och detsamma gäller här. Men kartan behöver vridas. Det var så att de, när de gjorde sina lagarskifteskartor, så försökte man utnyttja pappret så bra som möjligt. Så man var inte så intresserad av nord och syd. Så nu tänker jag rotera den här kartan och se om jag kan få det att stämma. Och då finns det här nere bredvid nålarna. Klickar jag på pilen, då roteras det med en tiondels grad varje steg. Men klickar jag här emellan, då roteras det med en hel grad i varje steg. Och kommer ni hålla musen där över så kommer den informationen. Så då klickar jag på där och vrider. Och nu tycker jag att det här ser ju riktigt bra ut. Vägen går ut och gränsen ser bra ut. Det är bara det att det är, den vänstra kartan är för stor. Ser ni det? Jag måste zooma in kartbilden. Så då använder jag shift plus eller minus om jag ska zooma in eller zooma ut. Och då har jag fått det så här. Det är bättre, men jag är inte nöjd. Jag har vridit lite hit och vridit lite dit. Men det kan vara lite svårt att veta exakt var på kyrkan som koordinaterna är satta. Så att jag överger det här och jag använder istället två nollar, precis som jag visade. Men nu behöver jag inte ta en så stor karta som går mellan två församlingar. Utan nu kan jag utnyttja en gräns och en vägkorsning och samma en väg och en gränskorsning på nummer 2. Och är jag nöjd så sparar jag och avslutar den. Om det är så att jag har en förpixlig karta, så även om jag har skrivit att den ska vara tänd i 23-46, så kommer den att släcka sig tidigt om det är så att det inte pixlarna räcker. Och det gör den när den kommer att släckas vid nummer 35. Så, då ska jag gå över till design. Och då ska jag högerklicka och söka ort. Och jag skriver Västra Broby. Så. Och så tar jag och drar Västra Broby och släpper i kartan, så kommer jag ner här. Zoomar in lite grann här. Så. Jag vill inte ha de registrerade orterna, så här borta släcker jag dem. Så jag bara har kyrkan. Så något. Nu ska jag lägga till häradsekonomisk karta, så jag går till underlagskartan. Skickar över alltihopa här till vänster. Bockar bara i häradsekonomiska kartan och trycker på grönt. Och så säger jag okej. Och så bockar jag i här borta visa kartan. Då ska vi se här om den kommer. Och nu är jag på zonnivå 42. Så att här ska vi se, nu kommer den. Till.
Egentligen är det bäst att använda plus och minus när jag zoomar. För när jag snurrar på musen så hoppar det gärna lite för mycket. Så, då går jag här till mer och så väljer jag placera bild som underlagskarta. Så kommer det här verktygsfältet. Jag väljer hämta här nere. Och jag... Där har vi skifteskartan som jag har som en rektangel. Och då ska jag se, jag kommer att ta här från kyrkan den vägen ut här. Här ska jag sitta nummer 1. Och då trycker jag på nollan för att kartan ska få försvinna. Jag tror att zoomar in en snäpp så. Och ta 0, 1, så. Den sätter jag där ute. Så. Och 02 ska jag sätta här ute. Ja, så hoppar den rätt. Så. Och nästa ska jag sätta här. Och det har jag. Då tar jag 02. Där ska det vara. Den vad jag tittar på. Och så ska jag ha den. Och den ska sitta där. Så. Så var det. Nu stämmer det. Nu stämmer gränserna och vägarna. Så nu är jag röjd och då tar jag och sparar den. Och då lägger jag till här längst fram LRE. För att jag lätt ska kunna hitta den. Och så tar jag och inte och sparar den. För den har jag redan sparat. Jo, det gör jag. Ta den och spara. Vi ersätter den. Ja. Och så skriver vi då här. Då skriver jag LRE VROB. Så. Och så sparar jag den så. Och så väljer jag att avsluta den. Så har jag lagt in en rektangulär karta med hjälp av en underlagskarta. Ja, då får du hålla på med det så går jag vidare här. Nu ska vi lägga in en egen karta med en oregelbunden form. Jag vill alltså ha hela byn med. Och i detta fallet är det den jag laddade ner. Det är Assarp som ligger i närheten av Halmstad. Det är ett lagarskifte från 1849 och här finns ju då text och sånt runt om och ni ser också på symbolen att norr är lite snett upp där åt höger. Jag använder då ett gratisprogram som heter Fotofilter och är du så du vill ha det så ska jag hjälpa dig att ladda ner det. Dessutom har jag en handledning till. Detta programmet gjorde man en handledning när lärarna skulle lära sig att använda digitala verktyg med. Jag tar och markerar runt om den här kartan med markeringsverktyget. Jag högerklickar i kartan och beskär den. Och då ser den ut så här. Det är fortfarande text runt om. Men då tar jag polygonverktyget och så klickar jag runt ett varv runt om så det blir en sån prickig linje som ni ser på den här bilden. Och så högerklickar jag igen och beskär bilden och då ser det ut så här. Så har jag redan städat upp och tagit bort all text runt om. För att det ska vara genomskinligt runt om kartan så att det inte är vitt som lägger sig över kartbilden när jag lägger in den i diken.
så måste jag måla den i en lila färg som kallas för magenta. Och det ska vara den som är 255-0255 som man klickar i. Sen tar jag den här hinken som kallas för färgpytsverktyget. Och så klickar jag. Jag har klickat här en och två gånger. Och nu klickar jag två gånger till. Och sen blir det lila. Och nu ska jag alltså spara den. Den har varit bitmap ända till nu. Men nu väljer jag att spara den som JPEG. Och jag sparar den på skrivbordet eller vad som helst. Så går jag då till ASAP. Jag plockar fram, i detta fallet är det också en häradsekonomisk karta jag väljer. Jag har på denna markerat gränserna med gult. Och det är där jag ska lägga in lagarskifteskartan. Jag gör precis som innan, mer, placerar bild som underlagskarta. Samma kontroller man kan använda. Jag hämtar kartbilden och nu ska jag placera nålar. Och då tittar jag liksom på bakgrunden. Jag drar till originalkartan från den första nål 1 och så drar jag till motsvarande på kartbilden. Jag tar från tvåan och drar den och till motsvarande på kartbilden. Och så hoppar den rätt. Och är jag inte nöjd så backar jag. Och så väljer jag att den sparas i egen mapp. Du kan inte utan vidare dra över den till kartförråd, utan du måste i så fall ta och exportera den. Och jag lägger till de här bokstäverna LRE eller EGK för egen karta eller vad du vill. Och så sparar du dem. För är det så att jag vill ha med det i visningen, då kan jag i den här rutan här nere skriva de tre stora bokstäver som jag har valt för mina egna kartor. Klicka på grönt och så får jag med den kartan i visningen. Då ska jag visa det. Då ska vi ha här. Nu tar jag bort den här kartan. Jag avslutar det. Så tar vi högerklicka och så söker jag efter ASAP. Så, jag drar ASAP ut i bilden. Nu syns inte den för jag har släckt registrerad orter. Så, lite där. Jag tar underlagskartor. Nu vill jag ha häradsekonomisk karta för ASAP som jag ska ha som underlag. Skicka tillbaka alla kartorna. Häradsekonomisk ibockad. Jag klickar över dem och så säger jag okej. Okay. Och så väljer jag visa kartor. Då känner ni igen här. Ska vi se. Drar den lite så kan det vara lagom. Jag går till mer. Placera bild som underlagskarta. Jag hämtar den. Så. Jag tar 01 och sätter den här uppe. Jag tar nästa nål 1 och sätter här i spetsen så noga jag kan. Så, hoppar den ihop. Jag flyttar kartan. Jag tror jag ska sätta den här nere, längst ner. Jag släcker den. Den där hörnen ska jag ta. Jag tar 02 och sätter där. Och så tar jag 02 och sätter där. Och så tittar vi och så ser vi, det ser lite dumt där. Jag tror jag tar backa. Tror jag tar den ändå, det är nog bättre. Den gränsen där sätter jag den första.
Och nästa 02 sätter jag där. Så. Så tittar jag. Tänder jag, släcker. Ser jättebra ut. Jag är nöjd. Och då sparar jag och avslutar. Men här har jag redan sparat tills vi avbryter. Om du vill läsa mer om det här så kan du gå in i handledningen till Design 2021. Under innehåll, karta, så hittar du mer om underlagskartor. Då ska vi titta lite på de här länkarna då som jag har. Det är till Lantmäteriet, men om vi tittar på Riksarkivet så tar vi fler specialsök. Här har du Sveriges äldsta storskaliga kartor. Det är såna här geometriska kartor. Och här har du Krigsarkivets kart- och ritsamling. Där man kan skriva någon ort som där är militärt. Så kan du hitta jättefina. Tyvärr så är det väldigt dåligt med årtal. Men i detta fallet är det alltså 1786. Här har vi en jättefin bild över Forsby som ligger i närheten av Ljungbyhed vid Klippan. Och här har vi Kriga som heter Krika idag. Så, då stänger jag den. Och stänger den också så. De här kartorna på Stockholms universitetsbibliotek, det är alltså ekonomiska kartor, det vill säga häradsekonomiska kartor, som är från Lantmäteristyrelsen. Här har du då en indelning, vilket blad du ska ha, det samma blad. Men om jag bara väljer här att titta på det, så är det en renritad variant utav häradsekonomiska kartor. Som jag tycker är jättefin. Och då väljer du här att ladda ner den i TIFF. Och så tar du skär ut en bit. Och så använder du den då. Jag går tillbaka här till start. Så finns här då topografiska kartor. I detta fallet är det generalstabskartorna. Som är i en jättefin renritad variant. Som man också kan använda, men inte för stora bitar, för då så, vi går tillbaka här medan den håller på. Här finns också lite över dem, och det glömde jag visa här på de olika länen. Om vi tar till exempel Gotlands län, nej det var det inte, det var till exempel Göteborg och Bohus län. Jag vet inte ihåg vad det var, Värmlands län. Här. Här finns det häradskartor. Så man har hela häradet. Men det är samma typ, det är häradsekonomisk karta. Då har vi fått fram den här generalstabskartan. Den är packad så vi får extrahera den. Sen ska ni få se hur vacker den är. Så. Nu tar du inte hela denna, men den är alltså jätteren och fin, renritad. Och det är alltså den här militära kartan. Där du kan hitta soldattorp och båtsmanstorp och liknande. Så. Och då ska vi se här. Arkivkopia är lite roligt. Det är samma. Den har här Stockholms universitetsbibliotek. Men väldigt rörigt. Som på Riksarkivet. Jag klickar här uppe på arkivkopia.
Så har jag här kartrummet på Stockholms universitetsbibliotek. Vi har häradsekonomiska och vi har generalstabskartorna där. Men sen är det lite roligt här att man kan klicka i kartan. Och antingen finns det en bild eller finns det en karta på de här prickarna som finns. Den bruna, här kommer det upp, Lantmäteristyrelsens arkiv. Kommer jag direkt till en karta så kan jag ladda ner originalfilen. Den finns också på Lantmäteristyrelsen, som snygga kartorna. Här har vi också en annan och här har vi något grönt här uppe. Så det är bara att klicka fram och se vad det är för någonting som du hittar. Kartbild.com tycker jag är väldigt bra för att få en uppfattning om hur ser kartorna ut. Här är häradsekonomisk karta som är ibokad här borta till höger. Och zoomar jag ut så ser du var finns det häradsekonomiska kartor i Sverige och var finns det inte. Och hur ser de ut? Du kan inte ladda ner en karta här men du kan titta på den. Och här borta till vänster finns det en skåpsdörr så kan du ha två kartor samtidigt. I detta fallet är det flygfoto men jag väljer häradsekonomiska på ena sidan. Och så tar jag ekonomiska kartan som är då 60-70-tal. Då kan du antingen dra i spaken här emellan eller också kan du flytta kartan. Det kommer upp här. Det är en kille som har gjort detta själv. Det går alltså inte att ladda ner men den är väldigt rolig att titta på. Fornsök kan du faktiskt hitta ruiner utav husgrunder. Det är Riksantikvarieämbetet. Så det är bara att gå in och kolla på de här prickarna. Område med skogsbrukslämningar, industri övrig, lägenhetsbebyggelse. Det kallades ju lägenhet på den tiden. Här finns beskrivning och läget, utbredning och information. Ibland är det till och med bilder på det som man kan titta på. Så att man på det viset kan hitta ett gammalt torp. Så. Om ni går med i föreningen DIS kartgrupp så är det en grupp där vi kan diskutera så att jag släpper in er om det så att det är en privat grupp då. Och då finns det, om ni rullar ner, finns de här länkarna och det finns mycket annat också. Så kan du klicka på dem om du vill komma direkt till arkivkopia eller kartbild eller kartavdelningen där i Stockholms universitet. Om du vill använda de här gamla kartorna och du ska använda en större karta och du vill vrida och vända och töja den här, då finns det ett gratis program som heter QGIS. Och det här är QGIS Sverige som finns på Facebook. Så där kan du säkert lära dig hur man använder det. Jag har provat med det. Det är jättelätt, men då kan man istället för två nålar sätta ut 50, 60, 70, 80 nålar så kan man töja det då. Ja. Och kontakta gärna mig om det är någonting du vill veta om kartor så hjälper jag dig så gärna. Lycka till!